Hej, du är Kurse. Och hej, jag heter Alfa. Och vi går på Njurunda friskola i klass 5. Vi gillar att bada, äta godsaker, vara med nära och kära och såklart chilla. Och vi vill bli biljonärer! Och en till önskan för oss, och säkert många andra, är att bli fred med jorden. Vi hade aldrig trott på att få uppleva ett krig så nära som vi gör idag. Tänk på oskyldiga som är utsatta i Ukraina. Om du har en möjlighet, varför inte skänka en slant till Ukraina? Men vi är fortfarande glada och tacksamma för att, över att få vara födda i ett sånt land som Sverige. Vi hoppas och tror på en ljusare framtid. Att människor kan hjälpas åt och göra världen till en bättre plats att leva. För både djur och människor. Men ibland ska man inte bara tänka på de negativa sakerna. Vi behöver faktiskt också tänka på de positiva sakerna. Som att det snart är sommarlov och att de flesta blir lediga. Vår enda läxa till er är att ni har ett bra sommarlov och att ni äter mycket glass. Tack!